Hej och välkomna. Carl-Göran Svedin heter jag och är professor vid Linköpings universitet. Men också professor vid Barnafrid, som är det relativt nya nationella kunskapscentret som vi har i Linköping, som riktar sig att sprida kunskap om våld i olika former mot barn. Min uppgift idag är att prata lite om behandling, eller i alla fall inleda pratet om behandling. För de efterföljande talarna kommer också prata om behandling. Och framförallt kommer jag prata om varför ska vi ha behandling? Varför är det viktigt på något sätt att tänka behandling omkring barn som farit illa i form av övergrepp, misshandel eller bevittnat våld i familjen? Det första är att det är en otäck händelse. Bara det på något sätt ruckar om barnets liv och får barnet att reagera på olika sätt. Det är oftast vanligtvis en gränsöverskridande händelse där barnet så att säga gränser överskrider. Man blir slagen eller berörd sexuellt och så vidare, som också har en ytterligare potential på något sätt när det gäller att skapa symptom och obehag. När det sker i relation till vuxna framförallt, så kommer det också rucka på barnets tillit till andra vuxna. Kan man lita på vuxna när de gör så här mot mig? Och när det gäller i relation till föräldrarna, om en förälder är förövare på något sätt, så kan det försämra barnets förmåga till anknytning med föräldern. Det försämrar den relationen. Och inte minst så är det så att alla typer av våld mot barn försämrar barns hälsa. Inte bara när det händer och tiden efteråt, men vi ser också i studier att på lång sikt så kommer hela den gruppens hälsa att vara försämrad över tid, ända tills man dör i stort sett. Jag delar in det här i olika typer av övergrepp. Och jag kommer att prata både om de studier vi har gjort och som nämns här tidigare, bland annat av Linda Jonsson, omkring epidemiologiska studier vi har gjort vid Linköpings universitet 2004, 2009 och 2014. Men jag kommer också plocka in resultat från andra forskare. Och det här är en ganska gammal studie omkring sexuella övergrepp. Man tittar på mängder av olika studier, gjort en metaanalys och kommit fram till att ungefär 2/3 av alla barn kommer att ha symptom som behöver bemötas efter ett övergrepp, ett konstaterat övergrepp. Men också att vi har maskrosbarn, det vill säga barn som klarar svåra saker, och att 1/3 är relativt symptomfria och kan gå vidare. Och det har förstås med bakgrundsfaktorer och personligheter att göra så. Så att allt inte är svart, men för de flesta så får det konsekvenser. Det här är en bild som ni nyligen har sett, som Linda Jonsson presenterade. Jag vill bara visa då att det är olika grader av elände också på något sätt. Att i den här bilden visar det inte, men om vi tänker övergrepp som är mer av typ blottning eller trakasserier på det sättet. Vi pratar väldigt mycket om MeToo och ytliga beröringar. Kommer inte lika mycket symptom som de som är kraftfulla beröringar. Och framförallt i de övergreppen som har att göra med penetration, som Linda har berättar om, som kommer att vara de som är förknippade med mest psykisk ohälsa och konsekvenser. Och likadant när sexuella övergrepp blir dokumenterade på olika sätt, ja, då blir det ännu värre. Och det där är viktigt att veta för kliniker. För har man ett barn som är inte så bra på att berätta eller inte vill berätta, så är det vanligtvis så att har man mycket symptom och berättar väldigt lite, så har sannolikt barnet inte berättat hela sin story. Och det är bra att veta så man inte nöjer sig. Utan då får man hitta strategier om hur man pratar med barn. Man kan säga det att som tidigare presentatörer har tagit upp, att barn berättar inte om övergrepp. Det är bara ungefär 10% som kommer till myndigheternas kännedom. Och det är samma data i alla våra studier. Det är samma data när det gäller fysisk barnmisshandel också. Ungefär 1/10 av dem kommer till myndigheternas kännedom. Vi behöver alltså bli bättre på det. Och hur kan vi göra det? Ja, det är förstås att prata med barn, vara öppna och prata med barn, fråga barn. Det har nämnts tidigare. Vi har också konstaterat att symptom ökar med allvarighetsgraden. Och vi har också visat att dokumentation blir oerhört viktig. Så det här är sådana saker vi ständigt behöver tänka på. Vad har barnet varit med om? Vi behöver lära oss mer om barnet och barnets, ska säga, erfarenheter. När det gäller den fysiska barnmisshandeln så kan man säga, och Karina Jernbro har pratat en hel del om fysisk barnmisshandel, så ser vi både fysiska skador, alltså typ blåmärken, ytliga blödningar, skrapsår och så vidare, som är övergående.
Men vi ser också skador som kan vara mer permanenta, så som framförallt hjärnskador om man blir alltså slagen i huvudet, så man får hjärnblödning och så vidare. Och vi ser också några barn varje år som faktiskt dör av sina skador. Det är inte att glömma. Men det är det ovanliga. Utan det vanliga vi ser i polisanmälningar, det är barn som egentligen inte har några skador alls, men som berättar att de har blivit slagna av någon, mamma eller pappa. Vi ser barn som är utsatta för fysisk misshandel, får sämre skolprestationer, deras kognitiva inlärningsförmågor blir sämre, deras koncentrationsförmåga blir sämre. Och det som man har sett i internationella studier, som ni ser här, aggressivitet, ett utåtriktade symptom och senare också då asocialitet, är det som vanligtvis är mest förknippat med fysisk misshandel om man tittar på hur det går för barn i tonåring och senare i livet. Men vi ser också, som jag nämnt tidigare, depressiva symptom, sänkt självkänsla, självförtroende och om det är allvarlig misshandel också eller sådana episoder att man också får symptom av posttraumatiskt stresssyndrom eller liknande och tyngre diagnoser. Det här kommer från en studie från Sörmland som också är en skolenkät ungefär som många landsting gör. Där man tittar på att om man har blivit slagen av en förälder så kan ni se den vänstra kolumnen att den psykiska ohälsan fördubblas. Självskadbeteendet 2,5 gånger vanligare. Men också hälsobeteende såsom rökning, alkoholanvändning, droger och asocialt beteende som snatteri och våldsamt beteende ökar 2-3 gånger om man blir slagen hemma. Och det är bara att man har rapporterat slagen en gång av en förälder hemma så att säga. Men det när föräldrar slår står oftast för någonting mer också känslomässigt i familjen förstås. Lägger man sen till, och då kommer vi in på begreppet polyviktimisering igen, lägger man sen till att man har varit utsatt för, och längst ser ni där, också mobbing, familjevåld och sexuella övergrepp. Det vill säga något av det också, och de siffrorna är högre om man har varit utsatt för alltihopa, det vill säga 4 olika saker, så ser ni hur ohälsotalen, eller den dåliga hälsobeteendet då, stiger rakt upp i skyn kan man säga. Så att polyviktimisering, jag kommer tillbaka det, är ett viktigt begrepp. Det är alltså viktigt att vi på något sätt uppmärksammar vuxnas våld mot barn. Men som jag inte har sagt här tidigare, med våra 2 senaste studier, och det visar väl era studier från Karlstad universitet också tidigare, att det är lika vanligt att mamma slår när barn berättar. Och vi har 2 studier nu där vi kan visa på att det är lika stor påverkan på barnets psykiska ohälsa, oavsett om mamma eller pappa slår. Det spelar ingen roll faktiskt. Och vi tror att det har att göra med att till exempel när mamma slår så påverkar det också anknytningsprocessen mera. För att det är oftast mamma som de flesta barn fortfarande i Sverige knyter an till. Medan om pappa slår hårdare, som man också tror, så får det samma konsekvens. Men just rubbningen av anknytningen blir så pass allvarlig. När det gäller upplevt våld i hemmet så är det här också utifrån tidigare studier och man kan säga så här att en rad olika symptom även om man själv inte blir slagen. Men då får vi också inte glömma då att barn som bevittnar våld har 10 gånger större risk att också själv bli slagen i familjen när det sker i familjen. Så det är en väldigt stark koppling. Så bevittnat våld, ja det måste vi också alltid, eller upplevt våld i familjen måste vi alltid också fråga om man själv har varit våldsutsatt. Jag behöver inte räkna upp allting här. Men jag brukar säga så här att sker det mycket våld i familjen så kan man se 2 saker. Barn är otrygga, de sitter i skolan, de kan inte koncentrera sig. De vill inte ta hem kompisar för de vet aldrig vad som händer hemma. De skäms. Och det innebär att det påverkar de sociala relationerna. Och säkert är en sak att man börjar umgås utanför hemmet mera. Och har man också den bakgrunden så är förstås risken att man hamnar i gäng eller dåliga sammanhang större. Det här är svenska studier som visar då på, om vi sa att ungefär 2/3 av alla barn som har utsatts för sexuella övergrepp har ett behov av behandling. Så kan man säga här att de här studierna som kommer dels från Anders Brobergs studier från Karlstad och Göteborg visar då att 40-60% av barn som upplever våld i hemmet har kliniska värden på den här typen av symptomintervjuer eller enkäter. Och det stämmer väl också med andra internationella forskningsresultat. Så mer än hälften av de barnen behöver också hjälp.
Det här är en bild då från en annan studie vi har gjort i Linköping på ungefär 6000 barn i årskurs 2 i gymnasiet. Där man har frågat om 33 olika former av brottsliga handlingar mot barn egentligen. Att bli slag, men också bli slagen ute i samhället och varit med om krig och så vidare. Och då kan man säga att för varje ny händelse, och snittet är på de här barnen 4 händelser man har varit med om när man är i den här åldern 17 år. Men lägger man till en så ser ni att symptomen mätt via traumasymptom checklist för children har nästan en linjär stegring så att säga. Så att för varje händelse så kommer barnet att må sämre. Och det innebär att vi har en grupp som vi kallar för polyviktimiserade, den gruppen som har mest symptom och som behöver rätt mycket hjälp faktiskt. Jag kommer tillbaka lite till det. Jag sa också att det här med att vara utsatt innebär att man riskerar att få livslånga problem. Och då har vi en stor amerikansk studie som heter Adverse Childhood Experience Study från USA. Där man följt, jag tror över 17 000 personer där de har berättat om sin barndom och sen tittar man på mängder av olika hälsobegrepp. Och man kan säga att oavsett man tittar på insjuknaden i hjärt-kärlsjukdomar eller depression, ja, så är det en överrisk att ha en dålig barndom kan man säga. Så det vi kan satsa tidigt, om vi dessutom har effekt med det vi satsar, så kommer det vara till samhällsnytta. Och igår på Solution Summit i Stockholm, det internationella mötet som nämndes inledningsvis, så kan man konstatera då att våld mot barn i olika former kostar ungefär 2%, alltså i bruttonationalprodukten per år. Och det innebär att vanligtvis så tar det ut den här bruttonationalstegringen vi har varje år. Nu ligger den här konstant då, ungefär på 2%. Men det är stora kostnader som att bli utsatt för våld och misshandel och övergrepp under barndomen för med sig för samhället. Så det är inte bara utifrån den individuella hälsan och prognosen och ha ett lyckligt liv, utan också för oss som skattebetalare så är det väl investerade pengar. Framförallt om vi satsar på metoder som vi kan se har effekt. Så när man tittar på det här med polyviktimiseringen så kan man säga då att barns utsatthet för brott och att de blir traumatiserade är mycket vanligare än vi tror. Det säger också när vi pratar om polyviktimisering, man måste prata med barn inte bara för det de söker för, utan ta vad vi kallar då för en traumaberättelse så vi får helheten. För det är inte alltid det de söker för som de mår sämst av. Som är följd av det, och vi kommer få en presentation efteråt här av Bengt Söderström om ett behandlingsprojekt som Allmänna Barnhuset bedriver i ett antal pilotområden. Och som en inledning i den så gjorde vi också en kunskapsöversikt omkring screening, tidig intervention och behandling. För att se, vad finns det för etablerade frågeformulär så vi kan screena vad barn har varit med om och hur de mår. Och det andra är då, vad finns det för tidiga insatser för barn och ungdomar? Och det tredje, mera långvariga, tidskrävande behandlingsinsatser. Och de formulär som vi har då översatta till svenska och som vi kan rekommendera, det är dels LIGHT som är ett formulär på 14 frågor tror jag, LILES 23 frågor. Och CTQ 12 frågor och JVQ, det är det här lite längre formuläret som har 33 frågor. Alla de här kan vi använda för de har forskningsstöd. CTQ har inte prövat så mycket på barn i Sverige, men det finns översatt till svenska och används på vuxna. Så där vi, man kan ju säga så här att det viktiga är förstås att man intervjuar barn om deras bakgrund. Sen kan man använda det här separat eller så använda de här frågeformulärerna som stöd så att man strukturerar sin intervju så man inte glömmer bort någonting. För det är väl det som är det viktiga med den här typen av formulär. Tittar man sen på hälsoformulär då, så kan man säga att det här är också formulär då, som finns översatta och vetenskapligt belagda då, normerade så i svenska studier. Sen kan man säga så här, beroende på vad forskarna är intresserade, så har vi haft en forskare i Sverige som är intresserad av dissociation. Så vi har ovanligt många formulär översatta just på dissociation i Sverige. Men vi har också för akut stress, ASC,
som man kan använda i samband med någonting akut har hänt som man kan se på barns och ungdomars stressnivå. Till exempel efter våldtäkt som man har haft en studie på. Men vi har också kortare formulär som CRISE som också tittar, och det är 8 eller 13 frågor som tittar på stress och posttraumatiska stresssymptom. Det vi själva har använt mycket och som jag redan har nämnt då, det är det näst sista formuläret, det här Trauma Symptom Checklist for Children, som man brukar säga är ett så här övergripande formulär som fångar upp en rad olika symptom och symptomgrupperingar, så att man missar inte så mycket som om man bara skulle använda ett formulär som bara mäter dissociation eller ett vanligt hälsoformulär, för det finns ju en rad också. I en del av de hälsoformulären så finns det skalor för posttraumatisk stress, men oftast är det bara några enstaka frågor. Så vill man veta mycket så ska jag säga att då skulle jag nog rekommendera en skala som Trauma Symptom Checklist for Children. Den andra nivån, vad finns det då för tidiga former av intervention för barn som akut kommer och varit med och berättat om någonting? Och då kan man säga att vi hittar i världslitteraturen bara en form egentligen som har ett forskningsstöd, och den kallas för Child Family Traumatic Stress Intervention, som består av att man har 4 samtal efter någonting har hänt som både är ett stöd men också en viss form av kartläggning. Behöver det här barnet och familjen någonting mer? Så att det är någonting som vi nu har börjat utbilda på i Sverige, och vi hoppas att kunna växa sig stark så att flera använder det här, som sagt. Enligt CEBC står det där, California Evidence-Based Clearinghouse, som gör skattningar av olika typer av behandlingar och evidensbaserar dem, så kan man säga att det har inte högsta betyget ännu, utan man säger att det har ett lovande forskningsstöd. Senare idag kommer vi också få höra Åsa Lamberg prata om efter barnförhöret, som en modell som har utvecklats här i Stockholmstrakten för att efter barn har varit på ett polisintervju, ett förhör, hur man då ska handskas med när man kommer hem efter ett sådant förhör. Framförallt då om det är den som man tror har skadat barnet i någon av föräldrarna. Så att man har ett bemötande av barnet och av familjen initialt. Det är en form som vi under året kommer att börja försöka beforska med stöd av då Allmänna Barnhuset och regeringen. Och som man kan tänka sig kan vara väl kopplat så småningom till många svenska barnahus dit barn kommer just i samband med förhör. Tittar man sen på behandling så kan vi säga att vi har en rad olika, vad vi kallar då för evidensbaserade behandling. Det är satt den längst upp som har bästa stödet, och det är traumafokuserad kognitiv beteendeterapi. Vi har EMDR, och det är de som internationellt har väl stöd i forskningen. De är mest beforskade med olika studier. Den tredje som kommer där är Child Parent Psychotherapy, som är för mindre barn, och där pågår ett forskningsprojekt mellan Karlstad universitet och Erika-stiftelsen. KIB, som vi kommer få höra mer om sen, som Anke Falk kommer att prata om, är en annan behandlingsform som mer riktar sig till barn som har varit utsatta för fysisk misshandel. TFKBT lämpar sig i stort sett för alla former av traumatiska upplevelser. Prolonged exposure therapy får väl stött också. Jag har lagt den lite längre ner här, för att den används väldigt mycket på vuxna och på tonåringar internationellt, men är ännu inte så att säga så mycket använd i Sverige och framförallt inte beforskad. Men den har internationellt lika mycket stöd som de 2 översta behandlingsformerna. Så ni ser, vi har en rad olika möjligheter att hjälpa barn och ungdomar. Och sen har vi tagit upp en som inte har stöd. För ibland har vi då barn, som jag nämnt tidigare, som är polyviktimiserade. Har varit med dem väldigt mycket och har väldigt svåra symptom. Då finns det en amerikansk behandlingsform som försöker integrera olika andra behandlingar för att ge mera av vad just det barnet behöver, som utöver kanske posttraumatiskt stresssyndrom också har andra diagnoser. Tittar man dock avslutningsvis på vad som är gemensamt för de här behandlingsformerna, så kan man säga då att det första är ju förstås att barn som är traumatiserade, där behöver behandlaren lägga mycket mera tid på att barnet ska knyta an i behandlingssituationen, att trygga barnet.
eftersom jag sa tidigare att många av de här barnen har bristande tillit, så varför skulle jag bara prata med dig? Vad kan du ge mig? Vuxna brukar inte vara någonting att lita på. Så där kan man säga då att det är ett gemensamt moment också. Men sen de två andra momenten är psykoedukation. Det vill säga att barn får klart för sig hur vanligt det är att du inte är ensam och hur man kan reagera i samband med att man är utsatt. Och det nästa är då att träna känslostrategier helt enkelt. Hur man förhåller sig, hur man mår, och man också gör en traumaberättelse och ibland sådana exponeringsinslag då. Så att man kan säga att de terapeutiska komponenterna är psykoedukation och en form av känsloregleringsstrategi. Att lära sig handskas med det man har varit med om helt enkelt. Och så småningom kunna lägga det bakom sig. Och med det så avslutar jag. Och det kommer mer om behandling strax. Och sen så får ni nu se en liten filmsnutt igen. På internet, på tv och i tidningar pratar de ibland om sexuella övergrepp mot barn. Men vad är ett sexuellt övergrepp? Sexuella övergrepp kan vara att en person tvingas eller hotas att vara med om något som den inte vill. Det är olagligt. Det kan också handla om att någon gör något sexuellt mot en person som inte kan säga ja eller nej. Till exempel någon som sover, någon som är full eller har en funktionsnedsättning. Det är du som bestämmer vad som är okej för dig. Du har rätt att säga nej, även om ni är ihop eller om ni har haft sex förut. Det kan också vara en vuxen eller ett äldre barn som gör något sexuellt mot ett barn. Vuxna får aldrig ha sex med barn som är under 15 år. Men det finns mycket annat som inte är okej. Ibland är det jämnåriga som gör fel. Så här. Eller så här. I Sverige är det ett brott att erbjuda någon pengar, kläder eller saker för att få sex. Det är extra allvarligt om den som erbjuds ersättning är under 18 år. Det är den som betalar för sex som begår ett brott och inte den som tar emot betalning. Om du eller någon du känner har varit med om ett sexuellt övergrepp är det inte ditt fel och du har rätt att få hjälp. Det finns många som vill lyssna. Det känns ofta bra att berätta för någon om vad du varit med om. Och om du berättar kan du få stöd och hjälp. Läs mer om sexuella övergrepp och om vad du kan göra om du eller en kompis är utsatt.